Det var en gång en kapten som skulle samla massa vapen och slå på ett gäng noobs. Ja, jag vet inte. Hallå, hallå kompisar! Och välkomna till en ny video. Idag ska vi spela Weapon Simulator. Vi ska alltså samla ihop vapen för att puckla på de här noobsen. Hallå noob, 10 HP, hur mår du egentligen? Är du redo för att få ett vapen i ansiktet? Eller en klubba, eller ett gevär, eller vad jag vet jag. Det här är ju alltså ett simulatorspel, ska jag säga, inte en. Ett simulatorspel där man ska skaffa på sig riktigt schyssta vapen. Ska säga, crates, nej det ska vi inte ha, vi ska köpa vapen. Köpa på sig vapen och alltså fightas igenom för att nå nästa nivå. Alltså man ska fightas mot noobs helt enkelt. Så första vapnet vi har är alltså en fjäder. Va? Och det är den vi har. Då kan man alltså kittla ihjäl noobsen. Vi har kniv. Då får vi också öka damage. Vi har katana, svärd, pilbåge, hammare, laservapen. Oh my god. Fy fåglarna så trevligt. Piano. Alltså vi måste ju försöka skaffa ett piano. 7500 coins för ett piano. 60 damage. Ja. Vi ska säga jetpack. Alltså det finns hur mycket som helst. Och priset på dem ökar ju bara mycket mer. Vi ska se. Vad är alltså det absolut lyxigaste vapnet? Det är Meteor Staff. Okej, det kostar 5000 Robux. Det är inte ens liksom coins i spelet. Fusion Blade är nästa. Och stor klubba. Ja, det finns massa. Och laserglasögon. Alltså det finns jättemycket coola vapen. Men som sagt, vi... Nej, jag ska gå tillbaks. Hur går jag tillbaks där? Vi går ut med vår fjäder. Alltså kolla på den här. Tickle, tickle, tickle. Vi ska då kittla ihjäl. Det tar ett HP. Kittla igen noobsen. Vi ska se, hur får vi då coins? Jag är lite osäker på hur vi gör. Vi ska i alla fall kittla igen de här. Tickle, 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 tickle. Det frågan är om det inte skulle gått fortare av att bara ta i handen. Alltså. Fast det kanske man inte kan. Vi kittlar noobsen. Alltså, vad konstigt det här är. Inget vapen, ingenting, utan vi har alltså en fjäder vi kittlar dem med. Okej, vi har 20 av 25 hjärtan. Vi ska ha 5 till för att kunna sälja. Och då antar jag att vi då får coins också. För att kunna köpa nya vapen. Så vi ska se. Kittlar den. Perfekt. Vi säljer. Och vi fick alltså 25 coins. Vad sa vi? Vi behövde ha... Okej, 25 coins för så okej, det tar lite tid. Jag tror att det är lite svårt kanske att nå upp till pianot. Men däremot till att få kniven. Det är en bra början. Så vi fortsätter kittla på dessa noobs. De har 9 HP, eller 10 HP från början. Och vi kittlar igen. Man kan hjälpas åt. Lelly Pelly är tillbaks igen. Och... Jaha, då får vi dela på hjärtan också. Det är bra att kunna hjälpas åt, men det är också då får man dela på själva looten. Ja, den här 3 HP, vi tar den. Okej. Kittlar. Och... Ja, jag fick 3 hjärtan. Eller så är det så... det är noobboss. Vi går på noobboss. Vi kittlar ihjäl en noobboss, får vi se vad som händer. Den här killen har alltså laserpickor. Jesus, det vore ju drömmen hörni, att nå så högt upp. Han måste spela ruggigt länge, kolla vilken ryggsäck han har också. Ja, vi behöver en fjäder eller ett hjärta till för att kunna sälja igen. Då får vi 50 coins och kan köpa kniv. Boom, där har vi, tar och säljer. Perfekt, 50 coins. Vi går på och köper en kniv. Den har en damage, men den har mycket kortare load time, ser ni det? 0,4. Vi köper kniven. Perfekt. Equippa den. Jag trycker fel som vanligt. Kolla. Nu ska vi se. Hoppas det här ger lite mera. Okej. Vi kan slå fortare då. Men vi måste stå mycket närmare. Haja! Alltså det här var en väldigt, väldigt stor kniv.
Ja, jag tycker lite synd om de här noobsen också, att vi måste verkligen liksom, de går här och sköter sitt, gör ingen illa. Så kommer jag bara med en stor kökskniv och bara gå loss. Okej, okay, jaha, kan jag upgrada min backpack också? Då ska vi se. Oh, det kanske skulle vara någonting. 50 coins för en större backpack. Men vi går tillbaks, vi försöker sälja. Noobos, nu kör vi. Och jag undrar vad man får om man kör en hel sån här boss själv. Det ska bli väldigt kul att se. Åh, det är två stycken. Lelibelle står också. Åh! Vad hade han för klubba? Oh my god! Ett slag! Kolla på den där. Nej, det är tydligt. Vi måste ha bättre... Måste upgrada våra vapen på sikt. Det är ett som är säkert. Kniven måste man verkligen vara nära för att få ihjäl dem med. Oh, aha, okej. Okay. Så har vi ett band här i mitten för att åka snabbare på för att ta oss till nästa värld. Kolla. Mm, 400 coins behövs för att låsa upp nästa värld. Det kommer ta sin lilla tid. Vi kommer faktiskt skulle behöva uppgradera vapnen innan vi tar oss ny nästa värld. Vi säljer den. Boom eller bang. 50 stycken. Frågan är om vi ska kolla efter vad kostar nästa vapen. 200. Aha, okej, okay, den är ännu snabbare. Vi skulle väl ha haft en båge, men det är 750 coins. Vi tar och, vet du vad ni gör? Vi tar och uppgraderar backpacken så slipper vi avbryta så ofta. Så vi har en medium bag för att kunna hålla med coins medan vi är ute och slaktar. Jag tycker att vi tar oss an ännu en, vad var det där? Åh, hon har pianot! Kolla! Så. Åh! Det är ju så rackarns coolt. Fy fåglarna så nice det vore med ett piano. Okej, pianot är då alltså lättare att missa också. Men när man väl träffar så får man mycket mer damage. Vi tar och slaktar lite noobs. Och slakta låter väldigt, väldigt grovt. Kom ihåg hörni, det här är bara ett spel och var försiktiga med varandra ute. Använd inte kniv i verkligheten. De är vassa, de är farliga. Ta hellre en fjäder och kittla varandra, det låter mycket bättre. Vi ger oss på en noob-boss igen. Men frågan är där, jag måste titta. Jag ser att min backpack... Oh, vänta nu. Equippade inte jag min medium backpack? Uh-oh. Det är ju en dundermiss i så fall. Det verkar inte så. Jag ska hugga klart den här, ska vi kika. Fy fåglarna, så trevligt. Vi tar och säljer. Boom. Och så ska vi ta och titta i shoppen. Vi har den equippad tidigare. Oj. Small bag. Nej, vi har glömt att equippa den. Vilken missare. Nu har vi medium bagen. Så ja. Okej, vi ser den här snubben framför. Han har alltså en bag på 150. Vi behöver alltså nu... Vi kan ta 75 hjärtan per gång. Och vi behöver inte sälja då, så lika fort. Hörrni, har ni något tips på vad man skulle kunna göra i det här Weapon Simulator för att, ja, kanske hjälpa till, kanske tips och tricks. Har ni några bra hemligheter? Så skriv jättegärna i kommentarsfältet och hjälp mig. Vad är det man behöver göra egentligen på det här Weapon Simulator? Jag antar att vi har några som tittar som är proffs på det här spelet. Så jag vill jättegärna höra vad ni tycker. Vi hugger vidare. Stackars noob, förlåt för att jag gör det här mot dig, min lilla noob. Då så hörni, då ska vi se. Jag har nu grindat lite här och jag har 175 coins. Vi behöver alltså 200 coins för att kunna köpa samurajsvärdet. Jag tror faktiskt det kommer vara en stor skillnad till att kunna hugga ner och få ihjäl lite såna här noob-bossar. Men vi fortsätter hugga på. Jag behöver alltså upp i... Oh, här ligger ditt hjärtan. Tackar, tackar. Vi behöver upp i 75 hjärtan för att kunna sälja. Så tror jag faktiskt att vi skulle kunna köpa samurajsvärdet. Och verkligen få en uppgradering för att vi kan ta oss till nästa värld någon gång. Men vi ska se. L62, tror ni att vi kan gå och sälja redan nu och köpa svärdet? Jag behöver alltså 25 coins till. Vi testar sälja här får vi se. Boom! Vi har 237, vi går in i shoppen, 200, katana, samurajsvärd, jag är så taggad. Kolla här nu. Da-dang! Vi måste testa det här. Vi måste testa och se vad skillnaden blir med ett samurajsvärd. Det borde vara stor skillnad om man tänker rent generellt mot ett vanligt kniv. Åh, kolla vad snabbt jag kan hugga nu.
Och det är stor skillnad. Det kommer göra väldigt, väldigt mycket mer skada i och med att man kan hugga så himla, himla fort. Så hjälper vi den här killen nu. Perfekt, 29 stycken redan där. Jag känner mig som värsta ninja nu när man kan bara springa runt och bara haja. Men hörni, jag tror att jag tar och avrundar videon där. Jag vill tacka för att ni har kikat på mig idag. Och vill ni se mer av Weapon Simulator, kom ihåg då att skriv i kommentarsfältet. Skriv vad ni tycker jag ska spela för Roblox-video. Ska jag fortsätta? Vill ni att jag ska spela någonting helt annat? Eller bara skriv vad ni känner för den här videon. Hörni, ha det så himla bra, så ses vi i nästa video. Ha det bra nu, hej hej.